Oj, rakt in i väggen. Tänk på det på skinnerna. Jag ser upp på kusinerna. Och du också. Vill du ha allt? Varför går du inte på filten då? Pussas den? Jag tittar. Hon är söt. Hon är söt. Du måste sitta ner nu, gumman. Nej. Ja. Nu, vad gör du? Hålla med båda händerna. Hallå! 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 Hej, Nova. Novis. Kom in, kompis.